Hej! Jag har inte varit hos psykologen på ganska länge nu. Det har kommit ganska mycket saker i vägen, även fast jag har bestämt att jag ska prioritera någonting sånt här. Men, så jag tänkte att ni skulle få följa med på ett lite annorlunda psykologbesök idag, bara för att jag känner att jag har sånt behov av att gå till psykologen. Så, ja. Häng med, va? Hej och välkommen, Sara. Vi har nya sköna stolar. Utan H. Ja, utan H, ja. Tänkte väl det. Så, vad har du gjort sen sist? Jag har varit i Prag. Hur gick flygresan till Prag? Nej, jag tog bussen faktiskt, så jag slapp flygresan. Jaha. Buss. Ja, men bussresan gick bra. Jag tog den för att jag känner att det känns bättre för miljön och då känns det bra för mitt hjärta. Och jag hatar att flyga ändå, så det spelar väl ingen roll. Bra. Okej. Och vad hände när du kom hem från Prag? Hur upplevde du dina känslor från resan när du kom hem? Ja, det var lite jobbigt när jag kom hem bara för att alltså jag inser ju typ hur mycket jag älskar min familj när jag är där, så jag blir typ så här att jag saknar dem mycket mer nu än vad jag gjorde innan och det känns så här. Ja, när jag tittar tillbaka på bilder och så, alltså det var ju bara för någon vecka sedan, men jag blir ändå så alldeles. Alltså jag vill typ gråta för att jag inser hur mycket jag älskar dem, typ. Ja, alltså det är helt okej att sakna sin familj. Det är inget konstigt med det. Och att du känner dig ledsen tror jag är mer en beskrivelse på din kärlek. Ja, jag antar det. Ja, det är fullt naturligt och det ingår i livet att känna så. Ja. Och du kom hem från Prag. Vad hände mer hemma? Ja, sen blev jag licensierad yogainstruktör, så nu kan jag äntligen kalla mig yogainstruktör och jag är så glad att jag klarade det. Jag känner mig så stolt. Okej. Grattis. Yogainstruktör och allt. Ja. Och sen har du efter att du har blivit yogainstruktör, vad har hänt i ditt liv efter det? Ja, sen har jag jobbat på förskola. Alltså, barnen är så himla fantastiska, men det känns ändå så här. Alltså, vi har typ så här firat midsommar med barnen och dansat runt midsommarstången, alltså jordgubbar och glass och jättehärligt. Men sen träffade jag liksom en gammal klasskompis på
på ICA och den här personen frågar liksom vad jag gör nu för tiden. Och jag säger att jag är förskolevikarie och då känns det himla, då står jag där och skäms igen. För att jag gör något jag liksom mår bra av, men det är ju inte vad jag är utbildad till. Vad spelar det för roll vad andra tycker? Du gör vad ditt hjärta mår bra av. Och det är väl så himla fantastiskt. Ja. Jag känner att du gör helt rätt mot din egen kropp och fortsätt så. Jaha, när du hade jobbat då, vad hände sen? Ja, jag firade midsommar och sen skulle vi åka till midsommarfirandet och då gör jag typ som jag gör med händerna nu, men jag tappar nyckeln jag har i handen bakom mig så att den faller ner på en persons bil bakom mig. Och jag får sån ångest och precis då kommer en kupébuss med poliser och precis då kommer då det här paret som äger bilen och jag får panik. Vänta. Du tappade nycklar på en bil. Blev det märken? Nej, det vart inget märke. Nej. Och personerna, du... Ja, nej, de vart inte sura. Nej. Okej. Då undrar jag vad du har ångest över. Hela situationen. Jag ville ju bara att hon skulle slå till mig så att jag så fick känna att ja, men fan Sara, du har ju fel. Men Sara, du... Du förtjänar inte att ha en sur person mot dig om de dessutom säger att det är lugnt. Men jag känner mig dålig hela tiden, som att jag gör fel hela tiden. Och det skulle vara så skönt att någon äntligen bara kunde läxa upp mig så att jag kunde så få det jag förtjänar. Nej. Du förtjänar inte att få ett näve i ansiktet för att du tappar nycklar på en bil. Men jag förstår att du vill, vad ska jag säga, jag förstår att det hade varit skönt att få... Gud, förlåt, jag försökt hålla inne den där, men det gick inte längre. Och jag vet inte vad jag ska säga faktiskt, vad svårt det var. Jag ska säga så här. Jag förstår att du vill straffa dig själv om du känner att du är en dålig person som har fått andra att må dåligt och... gjort dumma, ska jag säga, saker. Jag förstår att du vill ha ett straff för det då. Det är ju helt naturligt att man vill erkänna sina fel och liksom bli straffad för det eller liksom få en tillsägelse och så. Så det är bra att du känner så, men du har ju tagit det snäppet åt det andra hållet, att du känner så fast du inte kanske har gjort fel eller att du har gjort fel kanske men inte alls i en tillräckligt hög grad för att det ska bli en ångest som följer med dig flera veckor efteråt. Nej, precis. De här käftsmällarna tycker jag att du ger dig själv hela tiden. Ja. Ja, och det är jättetråkigt att du känner så. Det här ska vi verkligen jobba vidare med. Så, då tycker jag så här att du har haft en fantastisk resa i Prag, du har blivit yogainstruktör, du har jobbat och skiner som en sol, du har börjat söka nya jobb och du känner att du är redo.
Du har fina midsommar med massa härliga vänner och har så mycket kärlek i kroppen, säger du. Ja, men det känns bra ändå. Och den här ångesten, Sara, jag skulle säga, ta med dig den och bli vän med den. Bli bästa kompis med din ångest. Träna på det när du är ensam, att bli bästa vän med din ångest. Mm. Ja. Jättefin blomma. Tack. Hej då. Hej då.